Det skulle vara bra om man fick konkurrera på samma villkor som amerikanerna. Jag tror ju på den amerikanska marknaden, jag gillar den. Handelsavtalet som nu håller på att förhandlas mellan EU och USA kallas för TTIP, vilket står för Transatlantiska partnerskapet för handel och investeringar. Syftet med TTIP är att avlägsna handelsbarriärer i en mängd olika ekonomiska sektorer för att göra det enklare att köpa och sälja varor och tjänster över Atlanten. TTIP ska även göra det lättare för företagen att investera i varandras ekonomier. Handeln i världen är inte fri. Och det här handelsavtalet som nu förhandlas mellan USA och EU, det är det största, i särklass allra största som pågår. Det är inte ens så att man kallar det för ett handelsavtal, utan det är ju ett partnerskap. Och det är för att ta bort de handelshinder som faktiskt finns. Alltså den amerikanska marknaden är ju väldigt viktig för oss, men det är svårare att konkurrera i USA för oss med vår egen webbshop till exempel och så. För att det är ju 8% tull på allt vi skickar liksom. Tullen gör ju att det blir lite komplicerat. Och sen så, eftersom vi har ju många olika variationer på våra produkter, så blir det väldigt mycket administration eftersom varje produkt är olik en annan. TTIP, som är Transatlantic Trade and Investment Partnership mellan USA och Europa, det är ju ett väldigt omfattande och ambitiöst program. Det här går ju utom det som man kallar ett traditionellt frihandelsavtal. Och anledningen till det är att i traditionellt frihandelsavtal så pratar man ofta om tullar och tariffer. Här så pratar vi om också en regelharmonisering över tiden. Europa och USA är ganska jämstora som förhandlingspartners. Det gör att den ena kan inte sätta samma press på den andra som man kanske kan om man förhandlar med ett litet land i till exempel Sydamerika eller i Asien. Why now? Because we've all of us, Americans, Europeans, the world, have just experienced the most severe financial crisis in our globally interdependent economy. In fact, in the United States, this is the most severe financial crisis that we have experienced since the Great Depression of the 1930s. So a combination of a political context and the fact that this is an opportunity to pull away from the financial crisis is why we are pursuing TTIP so proactively now. It's an opportunity for all of us that we shouldn't miss the chance to exploit. Det är EU-kommissionen som förhandlar, inte medlemsstaterna. Vi har ju gett ett grundmandat för kommissionen att förhandla inom så många områden som möjligt. Men jag hoppas ju på ett så brett och djupt avtal som möjligt. Handel har ju drivit utvecklingen framåt i världen ända sedan de som gav sig iväg, vikingarna, ska jag väl säga då. Det spelar ingen roll om man bor i San Francisco eller Stockholm eller New York. Det är inte där gränserna går idag. Bland människor finns det inga begränsningar, utan det är snarare gamla regler och gamla lagar som förhindrar fri rörelse av varor. I juli 2013 påbörjades förhandlingarna och fortsätter under hela 2014. Sedan ska allt som förhandlas granskas, och förhoppningen är att avtalet signeras i slutet av 2015 för att därefter ratificeras i respektive regioner. Det är ju ett ganska tätt schema som är satt just därför att båda parter verkligen vill att det här ska kunna avslutas så snart som möjligt. Between the EU and the US, there are a context of shared values, shared history, and a great interest in what is and can be our future agendas. We want to promote Atlantic unity. There is an enormous opportunity and we want to seize it. Det är alltså två jättestora handelspartner som har handelshinder sig emellan, som säger vi ska ta bort så mycket vi kan av det också. Det är just uppenbart vilken potential det är.